Och titta, nu kommer det folk in genom dörren. Oj, titta, sitt gärna långt bak tycker jag. Så, alltså, jag vill att det ska vara den känslan av att alla mår lite dåligt över att vara här. Ja, och så några platser emellan varje person här, ja, så att det inte blir något familjär. Så att det inte blir fnissigt. Ta en armkrok ibland det värsta jag vet. Ja. Jag ska ju också se om man känner igen några ansikten ifrån Facebook-gruppa. Just det, har vi lite Facebook-gruppa-medlemmar? Det är bara att sträcka upp valfri kroppsdel så att säga. Oj, oj, oj. I valfritt medium. Skjut upp en kroppsdel bara. Det kan vara mjälte i formalin till exempel. Ja. Valfri kroppsdel i valfritt medium. Där är bra platser. Där kan man gå ganska fort om man ledsnar sen. Det är jävla smart. Slinka ut platsen där bredvid ljuset. Det här är värdelösa platser. Här är då riktigt dåliga... dåliga platser. Oj, Saras föräldrar är här. Hej, hej. Oh, hej, hej. Ja. Saras föräldrar som vi har. Det här är en intervention. Johans bror också. Ja, hej, hej. Johan kommer snart också. Kommer Johan? Ja, visst. Oh, vad spännande, hör ni, håll i er. Ja, jag vet inte, men jag kommer bara låtsas att jag har jättestarkt scenljus i ögonen när jag inte ser någon. Så då kommer jag bara, vart då? Sitta med solglasögon på. Så, ja. Ni som lyssnar på podden vet ju om att det blir mycket ätande nu. Ja. Ni kanske har sett anslaget där. Inget intagande av föda. Eller vad det första det vi står såg. På ett bättre språk, för det är ju skrivet i plenumspråk. Så att säga. Vi sitter ju i plenum idag. Mm. Och vi är väldigt glada att ni är här. Vi kommer kanske ha någon omröstning. Var det någon som fick sån här gratis godis från Sparbanken Skåne? Bra. Ni vet att man måste inte bli kunder bara för att man äter deras godis. Nej. Utan det går att bara äta det. Free of charge. Skratta och lägga sig fnissande och sätta i halsen. Se vad banken som står för den pralinen kanske man fnissar till frugan på vägen hem. Ja, exakt. I mjugg. Ja, i mungipa lite grann i förbifarten när man bränner förbi en segway ner i gillestugan. Ja. Det är så här det kommer vara, alltså, om ni väntar på att något ska börja. Kommer så, kommer det typ in. Alltså, jag känner mig som Leif Jennekvist i Anna Lindh-rättegången. Det är väldigt så här, ni antecknar allting nu va? Ja. Jag känner mig som han justitieombudsmannen. Just det. Lamberts. Lamberts, ja. Ja, så känner jag mig. Göran Lamberts. Så det... Just det, justitiekansler. Ja. Bra, bra, bra. Bra, vi har kunskap i lokalen. Det är ett yrke som låter allra mest som kassler är ju kansler. Ja, det. Det finns inget annat yrke, nej. Nej, som låter så nära kassler som just kansler. Nej. Det är ett enbart. Förbundskasslern, vad är den nu igen? Bredvid förbundskanslern. Det låter som en Indiana Jones-film. Ja. Indiana Jones och förbundskasslern. Just det. Och så ska han ut och skärk. Hårt nät på den. Förbundet stenhårt. Vi har inte börjat ännu, som ni vet. Men ni är ju hjärtligt och varmt välkomna. Vi får inte börja för en fem över. Hörrni, varmt välkomna ska ni vara till podcasten Via Lascaris. Hey! Jag har chansen. Det är en podcast. Ni får den i er spelare varje fredag. Och den här veckan är det lite speciellt. Inte bara i samarbete med produktionsbolaget Munk, utan istället då på Lund Comedy Festival befinner vi oss. Med mig, Jörgen Lötgård, har jag Sara Yang. Hej! Ja, det är bra. Hurra! Och här bredvid mig sitter också Erik Ekstrand. Hej! Välkommen! Välkommen in i lokalen. Och en underbar publik framför oss. Föredömligt så här jämnt utspridda i plenum här i Lund. Alltså vi har Låne, kommunhusets allra heligaste sal. Björkfaneren skriker ju att här tas ganska dåligt underbyggda beslut. Men viktiga. Viktiga och, chansartade. Ja, och dokumenterade. Ja, när jag kom in, jag tänkte så här, det ser ut som en sån här gammal motorcykelcirkuslokal. Att man ska köra runt på väggarna här liksom. Det är själva tunnan vi sitter. Men så har de spexat och byggt en vägg rakt över. Så här. Ja, det är extra farligt. Ja, det är så jävla... En MC-överraskning kallar de den väggen. Ja. Man smäller rakt in igen. Och det är samma sak med nödutgångarna. Så man vill ju inte att någon öppnar när man kör MC-en. Att någon tittar in. Nej, vi har ju pratat mycket om scenshowen. Alltså vi har ju förberett ganska spektakulärt. Nu kommer inte det bli av, men vi hade tänkt ha Putin här som gossar med olika härliga djur. Som bara kanske rullar runt med någon tiger. Pratar du om? Du vill ha kattdjur och du är tokig i hästperioden. Putins hästperiod. Ja, verkligen. Ja. Jag tog i Putin överhuvudtaget. Ja. Hade vi haft råd att hyra in Putin, hade vi gjort det. Ja. Alltså, hade alla fått klappa honom. Ja. Ja, men vi hade bett gruppen att lägga ihop.
Får man sköta Putin? Alltså, ja, man får sköta om Putin. Man, han står i en spilta så får man gå in och klappa och mocka. Och... Men kommer det med skötselråd på kyrilliska? Alltså? Ja, det är det jag läser. Alltså någon har ju uppenbarligen tvättat Putin i 60, känner man när man ser honom, eller hur? Det är mycket som har krympt. Någonting har blivit mindre där. Ja. Ja, egot har växt. Men, men Jörgen, du kan imponera med dina hästkunskaper att man ska skrapa av honom med en sån här plastskrapa. Just det, jag har precis lärt mig det att när man spolar häst så har man en plastskrapa. Spola häst? Ja, spola häst. Mm. Inte, alltså, när inte man spolar för... Jörgen också. Ja, kan man göra. Då har jag tagit hem den skrapen och använt den i duschen med fördel. Alltså, ja. För att spara frotté, tyg och liknande. Så, så det är tips med. Skrapar av dig själv. Ja, med plastskrapa alltså. Jag läste, eller vad fan var det? Jag var på något möte härom veckan om med jobb. Ja, med jobbet. Ja. Och så var det, så pratade de om podcasts. Oj. Och då var det, då, vad heter det företaget? Acast heter det, va? Eller vad heter det? Ja, just det, som vi inte, ja. Där vi inte finns. Eftersom den här podden är The only free voice of porn. Där i alla fall så hade de slagit fast att podden där man sitter och är några som är roliga och pratar om ingenting, den är död. Ja. Det man vill höra nu, det är verkliga historier och verkliga livsöden. Brott vill man och höra. Och Palmemord. Ja, Palmemordet vill man höra. Ja, det har hänt. Alltså i timmar. Ja, eller? Ja. Nej, men jag tänkte på det. Men om våran podd är ju att vi inte pratar om någonting speciellt. Just det. Men det är ju också väldigt starka historier från verkliga livet, är det inte det? Ja, svårsmält. Ja, alltså när man tänker tillbaks. Ja. Så här, verkligen livsöden. Ja. Och sen så tänkte jag på det när jag skulle åka hit att jag sa, vad fan, jag har inget att berätta om, någon, om någonting om mitt liv. Ja. För det är ju inte för så starkt mitt liv. Nej. Ja, det är ju ett svagt liv. Mm. Alltså, knappt liv, säger hade läkarna. Mitt liv varit en elström, ja. Så hade man kunnat sagt så här, gå och slicka på den där, du är helt, det är helt lugnt. Pissa på Erik Ekström. Ja, pissa på mig bara. Det hugger till lite bara i spetsen, men sen är jag. Ja, det klias lite, men det är lugnt. Ja. Nej, men om du inte är gammal. Ja, nej, då är gravid, det gravid. Då får du inte kissa på mig. Ska du inte andas för hastigt heller? Rör dig i vinddrag eller kraftigt möblerade rum. Och vaglar av sin egen andning. Om man är så sjuk alltså, då ska man inte kissa anemisk på mig. Anemisk och svag. Nej, men då ska man inte komma nära någon. Dig framför allt. Alltså. Jag vet inte hur många gamlingar du har tramplat ner i din jakt på snacks och dryck. Och på tal om dryck och gamlingar, så hade jag ett jävla ställ igår hemma. Jag var så jävla nervös. Alltså, och det här är ju inte något bra alltså, att ni hör det här. Men i alla fall. Att, mina föräldrar kom hem till mig. Och min tjejs föräldrar. För första gången. Så det var så här, svärföräldrarna möts. Clash of the Titans. Ja, verkligen. Alltså, en vit dvärg. Jag åker rakt in i en, vad heter det? Ja, stjärnor. Ja, stjärnor, inte alltså, folkgruppen som man inte får skända. Nej. Nej, utan de kom hem till mig och jag skulle laga mat. Så tänkte jag, jag måste laga något fint och dyrt ska det se ut. Ja. Och fint. Och så här, inte gott. Nej. Inte, det är inte det viktigaste, utan fint och dyrt. Stort. Färgat och lackerat. Eller ja, men så dyrt. Ja. Matannons. Jag ska göra en stek. Jag har aldrig gjort en stek i hela mitt liv. Vilken typ? För nu säger stek. Så, ja, men så, av kött. Ja, av kött. Jag stekar av kött. Okej. Okay. Ja. Vi börjar där. Tre stek är så... Alltså, det är kul i början. Men de är snygga liksom. Skit i det, men i alla fall. Så gjorde jag, stod jag i köket och så klockan tickade ner. De skulle väl komma vid 4 eller någonting. Jag hade vaknat som en... Så klar vaken klockan 8 på morgonen. Helt livrädd var jag. Ett ryck bara. Ja. Ah, jag bara, det här kommer gå åt helvete. Svettig och blöt. Och så är det så här, ett skämt att man typ så här, om du är nervös så kan du ta en öl eller ett glas vin eller någonting. Eller ett skämt? Ja, men jag har alltid sett det som ett skämt. Så här. Jag alltid trodde sett det som... man skulle onanera. Ja, är det när man är nervös? Med det där glaset. Samtidigt som man är det blir för starkt. Det. Nej, men... det är för starka historier. Ja. Ja, men jag hade ju ingen exakt tid när de skulle komma. Och om jag liksom drar igång en sån här onani-session med liksom, du vet, presenningar och grejer. Det går inte. Jag hinner inte städa undan den i tid. Gungan ska hissas upp på vinden sen också. Ja. Nej, så att jag tänkte så här, snegla på så här vinflaska medan jag slet med steken och försökte kolla på internet hur man gjorde. Ja. Ja. Vad gjorde man då? Och liksom, jag jobbade med närmare och närmare vinflaskorna på bänken. Ja. För de ingick också i receptet, eller? Nej, det gjorde det inte. Nej. Men till slut så tänkte jag så här, man kanske ska smaka på vinet för att fatta hur man ska krydda steken så det blir gott ihop, eller hur? Klassiskt misstag. Ja. Men då hade jag 4 olika flaskor vin. Ja. Och då drack jag upp den första, jag började krydda efter den första flaskan. Jag bara, det här passar skitbra ihop, eller? Eller gör du det? Timjan. Du blandar i, du munggroggar på kryddor och vin. Så klockan, du glögg, alltså live. Så klockan 4. Fyra när min tjejs föräldrar ramlar in. Då är jag helt jävla lugn alltså. Jaha. Så lugn.
glad och jag visar upp och jag så här, ja, vad kul att ni är här och allt steken det. Steken är långt ifrån klar. Alltså. Kramar dem för första gången i mitt liv och sånt där. Ja. Steken står i sovrummet. Steken ligger under skrivbordet. Skrivbordslåda. Nej, men den lever fortfarande. Den är faktiskt i ugnen. Ja, du har tacklat in den i ugnen. Ja, och jag säger så här, avväpna. För så man blir så här mer lös avväpnande. Då säger jag så här, ja, alltså jag har gett mig på den här steken. Jag har aldrig gjort det förut. Då säger hennes farsa, river ner mig från den här frihetens häst av alkohol som jag sitter på. Just det. Och säger så här, Putins vilda hästperiod. Ja, exakt. Han är ju från Serbien och han säger, vad fan säger du? Ja. Ska du bjuda på mat du aldrig lagat förut? Aj, aj. Jag bara, ja, så var jag tillbaka där nere igen. Och så började jag snegla bortåt hörnet igen på de andra vinflaskorna. Och så när mina föräldrar kommer hem till mig efter en timme senare, då är det nästan slut på vin hemma. Då var de här fyra, för jag började... Men vänta, hade ni två sittningar? Alltså familjerna fick aldrig mötas. Ja, jag höll dem separerade hela tiden. För då var det poppet monster bakom. Ja, men som en sängkammarfars liksom. Ja. Att jag sprang och slog i dörrar. Så grevinnan och bekänten. Nej, farfar, inte än! Och så här. Ja. Precis. Vad han nu gjorde där. Han har ju varit död så länge, så det var faktiskt jätte... Ramla ut ur. Det var obehagligt. Ja. Nej, men det var en historia ur liksom verkliga livet, tänkte jag, som jag skulle berätta. Starken, en applåd. Ja, nej, alltså, stark medicin. Och sen så känner man så här hur jävla töntig man är, att det är så här så svennigt. Man sitter och spelar TP. Ja. Alla hatar varann. Man och sen går man och lägger sig och är så här, fy fan vad skönt. Alla spelar säger nykter över en sån här jävla tårtbit i TP. Ja, men exakt. Nej, fruktansvärt. Nej, det var tråkigt. Ja. Undvik det. Och det är det jag menar. Det här är inte framtiden för podcast, att sitta och berätta sånt här. Skit. Nej. För vad landar det här i? Överhuvudtaget tänker jag att podcasten på den här festivalen är mer liksom som han, killen med gitarr på festen. Ja, exakt. Ja. Man hatar verkligen. Ja, precis. För allt annat är så här bra och inövat. Men man kan inte låta att ligga med han. Just det. Exakt. Men jag hörde en fantastisk, den här historien kanske någon har hört, jag testade mig innan, en Bono-historia, ni vet han i YouTube. Och där sa jag direkt nej. Jag har inte hört någon historia om Bono. Jag har inte heller hört någon historia om honom. Nej, men det är någon som har hört en historia om Bono. Skitsamma. Känner du till Bono? Vet du vem det är? Bono. Han på YouTube. YouTube. Han cowboyen utan häst. Yes. Och han är ju så här, gillar ju liksom... Men vad sa vi? Att han är någon slags riddare för samvetet. Han står för det goda i livet. Precis, och då hade han varit på någon tillställning och det var inte de som skulle spela, liksom, utan bara som en privat. Men så gör han väl ofta. Han dyker väl upp, va? Exakt. Ja. Så han pro bono. Det var ju så han kom in i YouTube. Ja. Det var ju ett instrumentellt band från början i 10 år. Och där på den här tillställningen så har folk roligt, de roar sig och skrattar, men då vill han ändå tysta ner det. Jaha, han det vill ställer man sig upp och hyschar dem på ett gubbigt vis liksom. Och får alla att bli helt tysta. Knäpptyst i lokalen. Dålig stämning, det blir tråkigt, det var en fest liksom. Och då börjar han så här. Slow clap. Eller var det? Ska han ta en snus? Klappar långsamt och så säger han så här: varje gång jag klappar så dör det ett barn i Afrika. Längst bak från lokalen ropar någon förlåt. Nej, längst bak i lokalen ropar någon: but stop fucking doing that then. Ja. Jag tycker det är en fantastisk historia. Det här killot som bara förstör Bonos moment. Jag tror den finns i massvis av versioner. Alltså, men det här var första gången jag hörde någon Bono. Alltså, men det får jag var det innan då? Sluta klappa. Är inte det, eller? Jag känner igen. Alltså, jag tänker på någon historia med någon böda som går runt och skjuter folk. Varje gång jag skjuter någon här så dör det någon här nu. Sluta skjuta då! Stort skratt såklart. Ja. Alla skrattar och kramas. Och sen kastar blir det slibovitcha till alla. Någon drar fram en kebabkniv. Tycker du inte att Bono är sånt rövhål liksom, där han skulle döda någon med varje klapp? Ja. Men det är ju en oväntad vändning i Bonos karriär. Ändå. Att han plötsligt börjar mörda folk på Afrikas horn. Jag tycker livet, om man hade varit på den festen, om den har ägt rum, så hade man ju supergärna vilja skrika det. Men det är också så här, om man går på en fest och det blir en sån där stämning och man är så här, det här kan jag förstöra nu med ett enda säg. Ja. Och sen så gör man inte det. Man bara, fan skönt. Men jag tror att han hade precis gjort en stek hemma. Tror du det? Så han var nu lite påverkad. Ja, så kan det ha varit. Han luktar en vitlök och får. De har ju inte timjan i USA, vet du. Nej, det har de inte. Nej. Det går inte. Time. Ja, skit i det nu. Men om de såna där stunder när man... När man kan förstöra allting. Det är ju som att man bygger upp mot sådana stunder. Och sen när de väl slår in, så man nu blivit så gammal och tråkig så att man är så här, skiter i det. Man vill liksom, man intar det här moment. Man är så här, jag vill inte vara den som är den. Som är den där. Men du är ju den som är den där ofta. Det är väl bara ett personlighetsdrag, tänker jag. Ja, men vadå, ni är ju inte de heller som är den. Nej, men jag har ju aldrig varit det. Sara, du har ju varit det i alla fall. Ja, jag har ju faktiskt. Eller hur?
Jo, jag är den. Jag vet att du är den som är den, så försök inte. Nej, men jag tycker det är bara tråkigt. Och det är också en sån historia från verkliga livet. Ja. Värdelöst. Ja. Kan vi inte bara hitta på någonting istället? Nej, men ni har ju förberett. Jag har förberett en grej. Okay. Också. Vänta, får jag bara säga en sak först? Ja. En sak som jag tänkte på. Det har varit så här friidrottstävlingar. VM, ja. VM eller vad fan det är. Det är Kina. Ja, just det. Och de är så jävla duktiga på att springa och allt. Så ligger man i soffan och stirrar sig. Fan vad jobbigt, tänkte när du delar in i vi och dem så där. Vem är dem då? De är dem, tycker jag. De som springer. Alltså man orkar springa 500 meter. Ja. I alla fall, så tittar jag på det. Och så tänker jag så här, fy fan vad tråkigt det här är, tycker jag. Mm. För att de har så mycket regler. Och det är liksom inget konstigt med det. Det kanske vi pratar om. Dopingregler? Eller vilka regler du pratar? Alla regler. Alltså alla sporter. Att man bara får springa på samma bana och sånt. Ja, men alla sporter har blivit tråkigare och tråkigare och tråkigare. I 1000 år har alla sporter blivit tråkigare. Ja, de börjar ju som en riktig folkfest en gång. Det börjar ju svinroligt ju. Ja. Alla sporter har ju börjat skitkul. Få chans ju. Alltså, ja, men fotboll, det är ju bara liksom... Den här staven, jag ska köra upp den i käften på dig eller ska jag liksom trycka ner och hoppa med den över en annan stav? Alltså, det tar några 1000 år innan... Ja, men exakt. Fotboll var ju som ett gängslagsmål från början. Man bara slogs och sparkade på någon killes ryggsäck på skolgården. Mm. Alla hade kul, utom en. Men hade i alla fall alla andra kul. Visst. Nu har ingen kul. Nu är det så här... Utilitarism for you. Ja, men det är det som är grejen. Om det ska vara en sport, då blir det för så trav till exempel. Ja. Världens sämsta jag vet inte vad fan det är. Det är ett spel, tror jag. Men det är ett spel. Ja, dubbel. Det är som korong, fast dyrt och luktar svett. Ja. Ja. Och så, och då, som, tänk romarna när de hade så här tre spann och fyra spann och de högg varandra med sablar när de red i så här, på cirkus där och red runt. Och spjut och spetsar. Ja. Mm. Sen var det någon som var så här, vänta, hur långt får spjutet vara då? Och sen så 10 år senare var det så här, ska vi inte skita i spjut då? Det blir så jävla... det är så svider, tycker jag, när man får ett sånt i nacken. Ja, och sen liksom... så bara tog de bort allt kul. Till slut är det bara så här, hästar, ni får inte springa det fortaste ni kan. Mm. Vi väljer det halvsnabba sättet att springa, annars blir det jättefarligt falla. Ni har en växel till, det vet ni väl. Ja. Nej, men inte här inne. Håll ner. Inte här inne, utan vi... Nej, här ska riktigt det vara så kul ska det inte vara. Mer doft, så att säga, av kraftigt djur. Och när de springer så här 400 meter eller något, det är värsta muskelmänniskorna, de är så jävla vältränade. Pratar du om hästar fortfarande? Nej. Nej, det här är men... 400 meter häst. Okay. Ja. Nej, men människoloppen. Ja. Då, man vill att de ska slåss lite grann också, eller hur? Ja. Det hade ju varit så jävla kul om de alla stod i snackblocken. De ska slåss. Ja. Och så såg man olika, så här, när de tjuvstartar, en kutar iväg och bara nitar den bredvid så här, sen springer han iväg. Och då vinner han kanske på att han var snabb och smart. Ja, exakt. Alltså, det, men jag tänker att de ska slåss efter de har sprungit typ en mil. Ja. Då ska man säga så här segslagsmålen. Liksom. Ja, men det hade varit mycket roligare. Rallarsvingen innan målgången och där gör man upp. Ja, men topp tre får slåss sen. Eller att man under loppet får ha tillhyggen med sig. Ja, alltså. Ja, men det borde slåss med. Jag menar, den här jävla pinnen de har i stafett måste ju komma från att man har slagits med den. Precis, vad fan hittar pinnen nu för fan, jag måste nita den här borta. Bara, men jag, någon sprang med dolk och bara, nu är det växling. Aj, som fan. Liksom. Alltså att man överraskar varandra. En skalpell alltså, som man satt i nacken på varandra. När man bara, det var det där, den. Satan, så vi är på samma lag. Ja, och, men då blir det mer pinchiv. Men så tar det 5 minuter, sen är liksom Ekvall där och avslöjar att någon hade en lite för lång skalpell. Ja, alltså, men det är så här skittråkigt. Ja, det är ju tråkigt. Otrolig katastrof. Ja, liksom, ja, på tal om det. Ekvall 50, hashtaggen. Hoppas alla... Applåd till alla. Använder ni den så blir vi jätteglada. Hashtagga alla så här riktigt vardagliga bilder med Ekvall 50. Alltså på alla sociala medier. Ja, det ni kan gå in och kolla sen. Ja, det finns många bra exempel redan ute på sociala medier. Ja, det är väldigt roligt. Mm, han vill inte att det ska vara bilder på makaroner och snömodd. Det är inte det hans starkaste minne från den festen är. Nej. Inte. Nej. Så det är jättebra om ni har ett klibbigt golv där hemma eller gör rent kanske i den här jävla silen under duschen här och tänker, det här ska dokumenteras. Ja. Ekvall 50 hashtaggen då. Vet du om en sak? Jag har flyttat till ett ställe där det är en så här bubbelbadkar. Ja, jag hade ingen koll på bubbelbadkar innan. Jag har inget behov av bubbelbadkar. Haft, jag har frågat mig. Grejen är det. Alla bubbelbadkarskill. Du vet, det sprulas ju runt vatten i så här jetstrålar. Mm. Det vattnet hämtas i botten av badkaret under den där silen. Så du vet vad som händer när man inte använder bubblorna på tag. Ja, jag vet. Det är vårt kar. Det är så jävla äckligt. Det är så jävla äckligt. Det som bor inne i ett bubbelbadkar. Ja. Det borde man ju bara ta dit Max von Sydow och driva ut någon eftermiddag. Är det det han gör nu? Ja. Alltså, folk är så här, vad fan, hans karriär var ju på topp. Ja. Nu drar han runt bland bubbelbadkar bara, drar Sverige. Trist. En lång flaskborste bara och hötter med den. Men det är ju tråkigt såklart. Men det har jag hört också att det här bakteriehärden i just bubbelbadkar är typ det enda som smittar så här, köttätande bakterier och sånt. Jaha. Hur är det med kunskapsgänget? Vänta, jag fattar inte vad du sa just. Det som är där i smitt...
Jag fattar inte. Alltså i de här rören i bubbelbadkar, där kan det bilda, alltså där trivs de här bakterierna som smittar typ köttätande bakterier och sånt där, som när kroppen börjar lösa. Men det som trivs där i, är det köttätande bakterier? Ja, okay. De trivs. Fan vad göttigt vi har det i vårt badkar då. Ja. Låter barnen bada det där gulbruna vattnet. Men kan man så lätt att bli av med kött sen. Alltså om ni har kött över steken som du glömde. Kan man bara mata bubbelbadkaret med den? Ja. Kör på bubblorna bara och sen den där löser upp sig. It's live. Jag är jävligt rädd. Johan har kommit hit nu, han vinkade lite. Han, när du sa Saras mamma så räckte han upp handen. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Jag ser ingenting, sitter Johan här. Ja. Nej. Varför det? Ja. Det vet du att det är hashtag Ekvall 50 på den. Ja, det är lite roligt. Ja. För dig där som har telefonen så att säga. Häftig känsla. Alltså ni som vill lyssna, det hör ju inte här, men du kan ju, du Johan håller just på att visa i detta sin telefon alltså. Just nu. Visst att det skulle gå så här. Så går alltså det Johan Glans runt och visar upp sitt badkar. Men kan man inte få upp den på... det här, det måste vi koppla in och... Nej, det får vi upp privata. Men det här bjuder du gärna på. Ditt eget badvatten. Får jag bara se så kan jag beskriva så gott det går. Skicka runt den, Johan. Man ser. Jag tror man ser. Ja. Det säger ju... Vi låter bara små barn bara i det. Ja. Små gulliga. Men det, jag tror inte att man ska vara rädd för det där heller. Jag tycker det säger en del om Johans liksom problemlösningsbaserade tänkande. Han bara, oh jävla skitigt det är det här. Jag tar en bild. Ja. Och sen så får vi tvätta oss i handfatet i fortsättningen. Här ska dokumenteras. Går runt och visa. Det är en härlig scen just nu som utfälls. Om ni var här, alltså, om ni hör den här podcasten. Jag får som flashback till igår när min svärfar gick runt och visade bilder. Ja. För ett halvår sedan opererade jag foten. Vänta, jag har bilder. Och du... Scroll. Och där ska du försöka knuffa in farfars lik i en garderob. Ja, ja, men bara, inte du. Jag har också förberett en liten historia. Eller det är ingen historia, det är en lista. En lista från verkliga livet. Det sa inte Acast att det var framtiden för podcasten. Är det ute eller? För det känns listor ute. Det är lite gammalt ju. Ja. Det passar det här. Men ta en för fan. Jag har listat bara mina bästa dolmar. Ja. Hur många? Kål. Det är ganska kort lista. En kort lista. Kåldolmar finns med. Den är onumrerad. Nej, det vet man inte. Det är bästa favorit. Ibland behöver man inte ge en siffror och medaljer till allting. Okej, vi kommer inte få en rangordning på dina dolmar. Nej, utan... det här, men ni kan ju tänka lite. Vad tror ni att jag gillar? Ja, man får gissa. Dolmar egentligen. Kåldolmar, sa jag va? Det är överst här. Vindolmen. Det är gott ju så in i helvete. Den har gjort comeback. Ja. Det är jävligt gott och lätt att göra. Syrligt. Men man köper rullar väl bara genom en vinbärsbuske snabbt. Ja. Och rör händerna alltså i alltså, klapprör, alltså bono-rörelser. Ja. Så får man med sig dolmar ut. Sen tar det bulle i bulle står det sen faktiskt. Vad är det för någonting? Bulldolme. Ja, men det är det här skånska när man stoppar in en Arax-boll inför alla. Men det är fan ingen dolme. Det är ingen dolme. Okej. Då har jag kåldolme, vindolme. Det var allt. Vad var den första du läste upp? Majsdolme. Vad var den första du läste upp? Kål. Nu har jag sagt fyra gånger jag sagt kåldolme. Ja, vindolme. Ja, de tror jag med på. Bulle i bulle. Det är gilsen. Det är bulle då kanske. Så värdelöst dolme. Det är någon typ av dolmighet uppstår när man stoppar in en Arraxboll inför alla. Men när tänker du på detta? När jag satt och förberedde mig. Om några dagar kommer jag sitta ner i Lund inför några. Ja. Då måste jag ha något att säga. Då får det inte bli pinsamt tyst. Nej, då gäller det att jag har förberett mitt innehåll ordentligt. Ja. Därför numrerar jag inte min lista. Men visst har du gått högskolan? Vad sa du? Du har gått högskolan. Hör du, jag reagerar direkt. Lystrar till högskolan. Kalla mig än det. Privat. Så att... Nej, jag har inte gått på någon högskola. Nej. Folkhögskola. Ja, det var glada saken. Det här var den anteckningen. Det var det. Det var allt. Sara, hade du något du ville prata om idag? Ja, men det här är lite kontroversiellt. Jag vet inte om vi är där riktigt. Nej, det går inte. Men jag har tänkt så här. Vi pratar ju ibland om tiggar och uteliggare och så där. Ja. Det är som att det återkom. Vi har ingen vignett för just det temat. Det har vi inte. Det är lite, du har mycket tankar kan man väl säga. Ja, för att nu har jag också tänkt så här. Att det ändå kanske borde förbjudas i den sittande formen. Jaha. Ja, men bara en sån här hälsovinkel. Nu gick det där sålet som inte gick genom publiken, det gick genom mig nu. Ja, men bara för deras egen skull. Alltså för hälsan liksom. Ja, förbud är för det är inte alls bra att sitta hela dagarna. Jag tycker de borde ha mycket mer pengar för sin egen skull.
Det är också bra. Hur fan men, kom du på det? Liksom, den gående tiggaren måste ju må bättre. Mm. Vagabonden. Alltså det du tänker på den här... knyte. Nej, men jag tänker att för kroppen, det är dåligt. Ja, men det kom ju en undersökning nyligen som visar då att sittning, som det heter. Är dåligt alltså, här i Lund så kopplar man ihop det med andra saker. Men, men alltså, man sitter ner, det är livshotande. Man precis, dör i förtid. Precis, alltså. Precis, det är det jag menar. Så de har det svårt nog, menar du? De ska ju inte behöva sitta också. Nej, exakt. Dra på sig nej. Den. Så det var det som jag... Brist på pengar, mat, kläder och sånt. Så det var det grejen, att de borde stå. Sittrelaterade skador. Ja. Oj, oj, oj. Ja. Reuter. Jag tror du har, alltså, bara ställer vi dörren på vägen ut sen och samlar in namn så tror jag att det här kan bli... Reser upp! Du är i plenum, så att säga. Jag utnyttjar din plats i plenum. Ja, verkligen. Men ja, det är ju väldigt... Får man säga det? Att man så här, tycker att tiggare borde stå upp mer? För er egen skull. Får och får, men... Alltså, seriöst, om man ska... Men det är bara för deras egen skull. Men om det är, om de sitter ner för att inte framstå som hotfulla. Ja. Är det så alltså? Nej, inte vet jag, men om det är det, det blir ju liksom mer så här synd om man sitter liksom nedanför någon. Det blir tydligt. Då borde de ju ligga i så fall på mage om man vill maximera ut sin syndomighet liksom. Ligga ner på mage och sträcka sig upp. På kanske någon typ av spikmatta eller så cross, alltså någonting krossat glas, alltså något riktigt obekvämt. Så de får massage samtidigt. Eller ja, förlåt, jag tänkte att det skulle vara skönt. Ja, det är ju faktiskt det är bättre än att sitta och det ser mer underlägset ut. Också. Så. Jag ser så underlägset ut som möjligt. Jag går tillbaka till min list. Ligga. Mitt var ett vänligt förslag. Liksom. Ja, för det är jag betvivlar inte din goda intention. Nej. Men vad ska folk tro här inne? Ja, de blickarna vi får just nu. Jag vet inte vad jag ska Det känns lite som den där grejen. Såg ni den där nyheten att folk hade blivit sura på... De hade satt upp såna här för att det var så varmt för turisterna när de var på koncentrationslägren. Såg ni det? Turister? Då hade de satt upp såna här som är på typ Disneyland överallt, sån här som sprutar ånga som så här. Jaha, som i grönsaksdisken. Ja, så att det ska bli svalt. Ja, då hade folk blivit vansinniga. Av naturliga skäl. Ja. Jag tycker att det gör man inte. Nej. Jag har drivit med vinstintresset ett sånt läger för turister. Då hade inte jag satt upp dem. Nej. Det hade jag inte gjort. Men vad är det för läger för turister? Jag fattar inte. Vadå? Nej, men alltså, de driver ju inte... Alltså, det är ju därför man har kvar det. För att visa för folk. Det är inte i bruk, det vet du. nej, okej. Okay. Jag har ingen bra fylleblick så. Alltså, du? Drunk dar, eller vad kan nej, det heter? Nej, du har inte bra blick i vanliga fall jag heller. Fattar, så att, nej, jag ser ju knappt någonting. Men du är sån som ser full ut direkt och dricker en öl. Ja, eller bara befinner mig bredvid en ölkasse. Ja, gör folk den kopplingen. Jag vet ingen som har blivit så här nekad i dörren så många gånger som du. För att ha druckit typ en lättöl och ätit en pigelin på eftermiddagen. Och så går man ut 4 timmar senare. Inte han. Så här, blossar på kinderna så här. Lätt skelögd från scratch. Kommer ut så sällan. Ja, exakt. Glad. Du blir så stressad. Det är luften, den friska luften som man tar av. Ja, och all den här glädjen ska komma inifrån. Jag kan inte, vad fan ska jag göra av allt? Vilken jävla glädje. Bubblar som ditt kar där hemma, Sara, inom mig. Fast alltså, i en ljusare kulör. Fast mitt funkar ju inte då. Nej. Icke fungerande. Ni har inte gjort rent, eller? Nej, men det funkar ju inte. Det slutade funka när vet du vad det är, vet varför det inte funkar då? Max von Sydow. Nej, men jag kan berätta vad som är grejen. För jag har fixat mitt. Man tar en pinne som är ganska lång, en planka. Och sen så sätter man på det. Och då låter det så här, fast det händer ingenting. Då bara slår man till pumpen allt man kan, för då har det kläggat igen där inne. Men vilken är pumpen? Den sitter under badkaret, en motor. Och då liksom bara hostar den igång, och då liksom kräks den ut. Johan, hörde du detta? Och då kommer, så det är så man gör. Så det är liksom, det är det Max von Sydow gör, det är hans jobb. Han åker runt med en påk och är så här, vart är den? Prästkappan på. Den ska vara på liksom. När jag kommer hem så att jag slår till den. Så frågar jag, du vet hur jag ska göra. Nej, det här är magi, säger Max. Ring mig nästa gång, försök inte göra det själv. Det läskiga för mig var att jag använde min råttdödarpinne som jag har hemma när jag gjorde det här. För att min katt håller på att döda råttor på gräsmattan hela tiden. Och då får jag alltid klubba dem för att jag orkar inte se på. Han håller på att döda länge. Pinnen är så jävla äcklig redan. Ja. Och katten älskar den där pinnen för den luktar död mus. Luktar rätt, så att säga. Så den liksom kryper in bakom badkaret. När jag slog på pumpen så var katten där hela tiden. Vartannat slag var det pälsduns. Bara, ja. Så tänkte jag att den skulle fastna i den där snurrande pumpfläkten. Tänkte, här. Det samtalet vill jag inte ta. Jag slog just in min katt i bubbelkarspumpen här. Det hände så lätt. Det hade varit... Max von Sydow svarar i bilen. Jag är redan på väg tillbaka. Till ja, exakt. Jaha, publiken. Vi pratade ju om att de skulle ställa frågor. Ja, men... skit i det. Är det redan dags för det, ja? Jo, det kanske det är faktiskt. Det kanske kan har ni varit på fler saker här på Lund Comedy Festival? Handuppräck eller applådera. Har ni gått på fler saker?
Ja. Tråkigt, tråkigt. Skönt att höra. På att, jag sa, jag är lite rädd. Inkom hit för. Ja, det var ett gäng som inte applåderade. Förlåt till er. Nej, men det är en rolig festival. Vi kommer ju, vi är ju liksom straight out av olika fordon bara, så vi har ingen straight aning. Straight out av olika fordon. Vilken jävla den bra film. Det är premiär nu här i här. Jörgen Lötgård, Jan Messerschmitt. Ja, försöka snå publik från någon annan film. Men det är en spännande film. Men vet du vad vill du prata om? Att festivalen är kul? Nej, men det jag tänkte om de ni har hinner njuta av festivalen något. Publiken har ju det. Har ni satt del av? Sara vill prata om de har några frågor. Jörgen vill prata om någon har njutit av. Det är så här det blir. Vad vill du prata om då? Oh, det här är det bästa med den här podden. Vi sa ju innan att vi skulle hitta på olika festivalminnen här. Jag försöker göra sömlös övergång. Förlåt. Jo, nu finns det en sömn där. Jo, så här. Men då får du inte säga att vi just har klivit ut olika fordon. Nej, det var du. Där läckte jag lite verklighet. De här starka historierna från verkligheten. Att vi faktiskt åkte hit precis innan. Ja. Okej, så då som ni som lyssnar ska ta till er den starka historien att vi har suttit i fordon alldeles nyss. Släpp den tanken nu och sen så ska vi hitta på att vi har varit här på festivalen. Men hade inte du varit bott här i tältet ett par dagar? Jo, ja? Jag har sett Ösnöjen. Jaså, på gatan eller så? På bild? Ja, har han uppträtt då? Det här är inget... Jag vet inte. Jag vet inte vem som uppträder. Det är väldigt spännande eftersom... Nej, det är inte spännande. Det har ju inte, det har inte alltid varit en festival. Nej, det har det verkligen inte alltid varit. Det har ju varit en stad innan också. Lund. Det var ju Lund Comedy Grillkväll först. Alltså det, då var det ju olika komiker som bara träffades ner på Mårtenstorget. Hade med sig något kött, kanske någon grönsak. Paprika. Sparris, populärt då på 80-talet. Slänga på lite vad man har med sig på grillen bara. Gemensam sås. Förra gången jag var här, för några år sedan. Det där blev ingen succé. Då när vi hade en publik, en i publiken. Då försökte jag stjäla en tavla, kom ihåg, här uppe. Som Peter Apelgren hade målat. Men det gick inte, jag kunde inte det. Den satt fast. Men sen så fick jag den av honom något år senare. Fick du samma tavla av honom? Exakt samma tavla. Är det den du har hemma? Vilken solskenshistoria. Vilken solskenshistoria, ja. Ur verkligheten. Första gången. Men så har jag gjort förut, jag sagt till folk. Jag tänkte sno den där av dig för några månader sedan. Och så står och tittar på dem så här. Som att de ska säga, då får du den. Ibland funkar det, nästan aldrig. Nästan aldrig. Alltså, vad fan snackar de? Varför skulle samma du sak till Dardel och... Ja, exakt. När jag träffar Dardel så sällan nu. Ja. Det blir så jävla tråkigt sen att skaffa tjej. Ja. Dardel, det var ett jävla Dardel-spring förra morgonen, minns jag. Det var Dardel hit och Dardel hit, men inte nu längre. Lund Comedy TV-vaccination var det också. Det var ju för 10 år sedan. Då körde man alltså komiker... Jag körde vaccination mot olika fästingburna. Är du vaccinerad överhuvudtaget? Sjukdomar. Gardasil. Ja, men det har man väl någon annanstans. Eller? Det är en annan festival. Ja, Gardasil-festivalen. Lund Comedy Gold var det sen, året efter. Kom det tusentals dvärgar med sitt guld och spänner nere på Mårtenstorget och gjorde upp. Fick man stå med lassar uppe på balkongen och försöka fånga in dem? Fick du något guld? Johan Wester tog allt. Ja, som vanligt. Och det var det som blev den här festivalen. Precis. Förvaltar det gott än idag. Stod Johan Wester och klappade så här uppe på balkongen. Varje gång jag klappade så bara... Det var den gamla idrottsreglerna. Ja, precis. Ja. Innan den sporten blev tråkig och förvandlades till pingis. Det var pingisen. Ja. De tog bort alla roliga element. Plockepinn och pingis, går det att kombinera på något sätt? Plockepingis. Det är en klassisk samvetsfråga. Ja. Det är sån där catch 22. Det är sån där fråga man ställer till hemvändande soldater från när de har varit i krig. De bara, vad fan, jag har inget ben. Vad håller du på att skrika om? Går du att kombinera det här? Sällskapslekar. Svarar de fel då? Ja. Då är det tillbaka ut igen. Morfin. Morfin hur mycket som helst. Ja, rätt uppe. Så får de cykla tillbaka till krigshärden. Ja. Ska vi ta en frågestund, Sara? Det tycker jag. Ja, vi har en längst bak. Åh, gud vad skönt. Jag höll på att bli vansinnig där. Fortsätt bara fråga länge. Blir det öl ikväll? Vad heter du? Va? Jimmy. Emil. Alltså jag både ser och hör. Vad heter du? Emil. Jimmy. Ja. Okej. Okay. Vi säger det. Ja, alltså det var ett maktspel från min sida. Självklart Emil blir det öl ikväll. Men kanske, det vet man inte. Nej, vart det vet och man i inte vilket heller. Sammanhang och i mängd och vilket fordon. Förra gången vi var här då uppträdde vi på en fredag och då så låg jag på hotellrummet hela lördagen och vågade inte gå utanför dörren. Just det, visste inte vad du hade gjort. Jag smet ut och köpte en falafel och smet upp på rummet igen och låg där och tittade på TV4. Hade du långbokat alltså? Ja, på något sätt hade jag gjort det. En historia verkligheten till där. Som, men vad kul, det känns bra att vi kan träffas här alla ni som lyssnar. Det är väl ungefär ni. Och sen
Och sen så att ni får liksom ställa de här viktiga frågorna. Ja. Och att man förstår att podden väcker känslor. Ja. Det är mycket som är obearbetat. Man har gått legat på, hemma på sin kammare och tänkt. Och där, nu tar jag mod, jag köper det jävla humor. Bara, det är dyrt, jag vet. Men jag ska ställa min fråga. Blir det öl ikväll? Bra Jimmy. Bra, tack. Ja, men jag tror många också känner den här liksom, från det här vi pratade om förut, att man inte ska skrika, sluta klappa grejen. Ja, att vi har lite skapar den här stämningen själv. Ja. Och sen också att man vet att vi inte har så mycket att prata om. Då är det kul att inte ställa någon fråga och se så här, hur ska de lösa det här nu då? Just det. Ja. Vad fan har ni för backup-plan på det här? Då har jag en lista kan jag säga. Jörgen satt ju ändå hela tågresan och sa så, men ska vi bestämma vad vi ska prata om? Ja. Ja, sa vi ju. Ja, och sen somnade jag. Ja. Jag såg Kalle Norlén idag på flyget. Nej, jo. På flyget eller? Vi åkte med pappa Di. På... Det vet vi inte. Jag, vet ni inte? Jag såg ett blockljus. Jag säger att det var det. Det kan vara också SJs nya inredning. Alltså du vet inte exakt. Jag säger att det var pappa Di. Vad han har beställt för biljett. Nej. Han ska ha olika dukar och gardiner. Så jag tänkte att vi slog dig. Ja, just det. Och sen såg jag Bingo Rimér på flygplatsen. Nej, det är kul ju. Ja, men då känner jag så här, nu händer det tänkte jag. Nu, vad fan helvete, det här händer grejer tänkte jag. Stor vinst. Ja, men något måste väl hända om alla de är i samma lokal, de två. Ja. Ja. Men sen kom det en ganska tråkig vanlig människa och gick. Och då liksom, då rev sig ja, men det här, då var det så jävla tråkigt och sen var det boarding och jag somnade och hela den biten. Det är ingen alltså som har tänkt ut, där har vi en, vad heter du? Mitt första album frågar, vad heter du? Anders, konstigt namn. Handels. Hunted. Det vet jag inte. Är du skivbolagsdirektör? Har du så här papperna står ryker rektor faxen där ute eller? Nej, ska han ha faxat hit sina kontrakt? Du vill bara lyssna, men man kan lyssna på SoundCloud och så här. Så jag släpper ut, lägger ibland låtar utanför min trappuppgång ibland. Alltså på olika minneskort och sånt som jag flippar iväg på bussen ibland på någon låt så. Jag kan swisha låtar. Swisha över någonting. För alla som inte har hört Jörgens musik, alltså alla andra, så är det är ett jävla blipp-blopp kan man säga. Det jävla dunka. Det låter dyrt, men det blir inte mycket av det. Nej, exakt. Man är så här, det här kommer det här. Det är förväntningar. Ja. Det är inte mycket krydde på den steken. Nej, så exakt. Man tänker, mer... Avicii där tänker man. Ja. Så här, nej, det var det verkligen inte. Det var inte det. Möjligtvis en sladd från Avicii. Men nej, jag ber om ursäkt för det. Men i vignetten hörde du, då har jag aldrig hört. Den har jag gjort. Ja. Du får njuta av den, Anders. Ja. Vignetten, den kommer du höra varje fredag. Så framöver. Ja. Spela in den många gånger efter varandra på ett blandband. Det gjorde man ju förr, ja. Man hade Informa. Den hade man ju på, alltså, 90 kassetter, alltså, om och om igen. Alla olika remixer. På båda sidorna. Vet du vad jag hade då? Jag hade, i Sveg fanns det en fabrik som tillverkade billarm. Ja. Alltså, larm till bilar. Mm. Det lyssnar du på. Då la de ner den och åkte dit, cyklade dit, rota i containern som vanligt. En container måste man hoppa ner och rota i. Hittar vi kassettband. Perfekt ju. Kassett, gratis kassettband. Basf. De var vita och så stod det Scarinus på dem. Företaget hette Scarinus. Satte man in i bandspelaren, kom hem. Så fan konstigt bandet ut. Satte i det. Då var det så här Neverending Tape som går runt. Mm. Som man kunde tillverka själv också. Men inne i det var det massa spolar så att det blev lite längre. Som ett 8-track typ. Så att det kanske var en kvart långt band. Men var det ljud på eller var det bara som en tidsfördriv? Ja, för farfar. I den här bilarmet så var det en bandspelare. Istället för att det bara piper med tutan. Så var det så här. Den här bilen är stoppad av Scarinus stoppsystem. Den här bilen är stoppad av Scarinus stoppsystem. Så ni lyssnade på det en kvart och sen en kvart igen. Då spelade jag in Zorba på det bandet istället. Ja. Alltså inledningen. Hur går det nu igen? Dun-ding! Dun! Dun-ding! Och där loopar det, eller? Nej, den kom upp. Och man bara såhär, nu börjar det bli bra. Ja, nu tar det fart. Ja, det var ett jävla dåligt band. Men man kunde lyssna länge på det. Alltså, det tog inte slut. Då hade du din Informer-grej. Var ju roligare kanske. Men det går inte att använda lika bra som Guantanamo-material. Nej, det gör det verkligen inte. Gick ju varmt där på basen. Ja. Förvånad om man skulle gärna spela Zorba när man ska bli förhörd. Ja.
Man tar till dansen. Jag tar gärna till frigörande dans om jag ska svara på de här knepiga frågorna om namn och nummer. Bilderna på Saddam när han dansar med näsduk. Alltså, jag träffade ju såna härliga, jag har ju varit i New York nu, såna härliga palestinier som var på någon bluesklubb, R&B-klubb, så vi var. Men de var så här. Alla får en bild i huvudet nu. Palestinier på bluesklubb. Men de gick så här hårt inför sin dans, en sån här arabisk dans, och de dansade till, exakt, som att man så här vill ta tillbaka växeln. Vart är det? Vart är växeln? Och så jättemycket energi, jättemycket energi. Härligt, härligt, härligt. I New York då, som det var du, va? Du var i New York. Det var jag, det var jag. Vi var ute någon kväll på något... jag hade en kompis som hade koll på alla ställena. Mm. Så hon tog oss till... Först hade vi varit ute och käkat på så as-hipsterställe där de hade så här uppstoppade djur. Och med grönsaker uppstoppat, och... Exakt. Lök. Uppstoppade grönsaker på väggarna. Ja. Stoppat upp ett getingbo precis ovanför där vi satt. Ett uppstoppat getingbo? Det var så. Vem hade beställt innehållet i det? De bara, vi får hänga upp skalet. Nu har ju Janne på bord 4 beställt innehållet i det getingbot. Så nu stoppar vi upp det. Nej, det är ju uppstoppat med getingar i. Alltså. Ja. Små uppstoppade getingar på regeringsväggarna. Liksom. Ja. Och sen efter det här hippa stället så tar hon oss bara. Hon bara går. Så vi går efter och så går hon in på den där... Är hon jättestor och kan liksom ta er? Hon bara lyfte upp oss i kragen. Och så gick hon på sånt jävla sunkigt tacoställe. Så vad fan konstigt att hon är hungrig fortfarande. Ja. Och då visade det sig att det är en sån här att nattklubb som man går in under personalköket. Och man bara går igenom omklädningsrummet för att då komma till den här häftiga... Snitta upp en dvärg, klättra igenom kroppen. Ut och precis, hoppar i en luftballong, sätter eld på den. Störtar den i en kanal. Va? Djupt under vattnet finns det en jävla häxa med guldtänder som flinar och ler och så en öppning där. Så simmar ut fiskar, får man följa med dem? Ja, man tar tag i en fisk i varje hand och så simmar man ut. Ta en fisk! Lite som Fångarna på fortet liksom. Och sen kommer man till den här ashäftiga latinoklubben. Liksom, åh, latinoklubb, vilken vinst! Och så de här... Jävla glädje! Luftballongssvedd hårman kommer man in där. Ja, man är tagen redan innan. Liksom, på något sätt. Men det roliga var ju då att vi kunde inte stanna så länge för att jag hade bestämt träff. Men vi skulle träffa några så här comedy writers i New York. Då. Alltså den här historien, Sara. Det är det här som är... Ja. Det här är riktiga livet. Det är livet. Så att vi är tvungna att lämna det här ashippa stället för att gå till den sunkigaste, mest illaluktande comedybaren liksom. Mm. Och de här är ju så här, comedy writers i USA är liksom, de är inte de i hygien. Alltså de är ju bara så här, och asperger, liksom superflottiga, asociala, och det luktar så jävligt. Men kopplar du ihop asperger och dålig hårvård nu? Ja, det här får du, nej, det här absolut får du inte. Med. Jag kopplar ihop det med comedy writing. Okay. Så att det är väl mer. Ja. Och liksom, och det luktade... Alltså, de luktar rövlök. Skojar inte. Och då hade du ändå varit i en tacobar precis innan. Och gått igenom en häxa. Ja, och ändå, men som man, rövlök? Ja, men du vet, som har marinerat en lök. I röv. Hela Vätternrundan. Inne i själva röven. Så hon som hade tagit oss det här hippa stället, alltså hon höll på att kräkas. Men vi var ju ändå intresserade. De här var ju spännande. Det är bara en historia i verkligheten. Jag tycker det är fantastiskt. Men var det värt att gå dit då och sitta och kräkas? Det var värt det. För att de var så roliga, eller? Nej, absolut inte. De är inte minst. De bara klagade. Men de bjöd på öl. Fucking högt i LA. Det var det enda de pratade om. Det hela hemskt det var. The business, the industry var fruktansvärt. Vem gör inte det? Men så där är det ju ofta med folk som håller på med humor. Det är ju inte så roligt med dem privat. Nej, för fan. Så tack för att ni kom idag. Det var kul. Nej, det är fan sjukt tråkigt alltså. Ja. Folk som håller på med det. Med humor, ja. Ja, den här festen som jag var på här sist jag var här. Fy fan vad dött det var alltså. Vilket sitter rövgäng. Sitter under morgonpasset-gänget. Sitter där och är så här, räknar pengar bara. Och är så här, man borde känna mer pengar. Jag visste inte vilket bord jag skulle säga. Men jag sprang runt som en jävla idiot. Och ser ju så dåligt också. Hör inte vad folk heter. Nej, det var... Jag minns inget. Och bryr dig inte. Nej, sjukt har jag. Ja. Nej, och så här, de som håller på med humor, de blir ju sura om man skrattar för mycket på fel ställe. Mm. Det är konstigt tycker jag. Ja. För att man vill ju visa sig, jag vet vem du håller på med humor. Och det blir ju, ja, men det tycker jag är en naturlig reaktion när man träffar dem. Om man ligger på sjukhus. Ja. Så, om man har blivit påkörd och ut och cyklar så kommer en SUV och kör över den så hoppar de ut. Jag känner, fan vad rolig du är. Jävlar vad det är bra. Sned knäskål. Jaha, Jörgen, hade du kul. Inte kunnat använda körkort även om du hade haft något? För nu har du druckit öl. Du är skönt att ta en körkort, tycker jag. Ja, jag förstår det. Lika bra, tycker jag. Mannen i Jag hatar snigel-t-shirt, har du en önskan? Här uppe har vi frågan. Ja?
Ja. Ja. God morgon, Fis. Heter den det? Ja, det låter bekant. Så jag kan vidimera uppgiften. Okej. Okay. Ska vi kanske dra för lyssnarna också? Vad heter du? Kjell. Något med jättelångt lätt. Kjell, ja. Kjell med en lång svans där. Undrar hur det var med din ringsignal. Nej, men vad var frågan? Ja. Det roligaste var, vi skulle spela in ringsignaler och så skulle vi skulle tjäna pengar. Så skulle vi spela in väckningssignaler som man kunde ladda ner till sin mobil. Och så hur fan var det? Vi skulle få typ så här 30 000 spänn för det av Dominika Persinski. Mm. Personligen från henne. Hennes företag som hon inte pröjsade. Aj, aj. Så då var det så här, vi måste få våra pengar. Kan jag glömma. Gå till fogden. Fogden säger, ställ dig i kö. Okay. Och hon är ihop med Anders Borg nu. Ja. Så att, kanske finns fog att höra av sig igen. Så att om den där ringsignalen är borta så är det ett litet problem jämfört med vad Anders håller på med just nu. Mm. Jag säga. Vad gör Anders Borg? Alltså, hur ser hans liv ut just nu? Det är härligt. Jo, Anders. Ja. Klockan 07.46 ringer mobilen med min ringsignal. God morgon, Fis. Ja. God morgon, Fis. Yep. Genljuder i deras ganska stora husbil. Kaklade sovrum. Ja, kaklade. De har ju kakl invändigt i kaklad husbil. Så jävla dyrt. Ja. Alltså, hur mycket vinklar är det bra? Ja. Får köra jättesakta så att det inte... Man tar som musik. Svårskuret. Jag tänkte på det för att din pappa här som kakel. Gillar att kakla saker. Ja, just det. Kaklar innan mätet på nästan allt. Ja, precis. Ja. Nej, men och sen så Anders har ju nu när han inte jobbar inom politiken så kan han ju vara mer fri. Fria. Så men han börjar med sån här sjal. Han är naken. Dans. Ja, så dansar med en tunn sjal. Bara. Just det. Skira. Skira tyger. Han sorbar på ett sån neverending tape som bara går runt. Just det. Med en liten arabisk twist. Ja, när han börjar vibrera det börjar det om. Och så blir allt stilla och lugnt igen. Och så börjar det. Och sen när klockan är fem då går han och lägger sig igen. Så då vet vi vad Anders Borg gör i alla fall. Det var en trött jävel. Ja, men om du är ihop med Dominika Persinski, då vill du gå och lägga dig så fort som möjligt. Just det. Åh, idag är slut redan. Åh, vad trött jag. Hej då. Ja, okej. Ja, jag ska testa. Det låter inte som att det inte går att göra om. Nej, alltså, det var inte så här, a one take opportunity. Ja, men det är ju lätt att säga. Ja, det är som att gå in så här, på ett konstmuseum och säga, det här kan ju vem som helst måla. Några streck hit och dit. Nej, det är det inte. Det är som att gå in på ett konstmuseum. De har blivit av med Mona Lisa. Och du bara, men det fixar vi väl. Vem är jag? Ja, du pratar om det som du har förlagen, men det kommer du inte ha nu. Nej, just det. Nej, så alltså att ingen minns hur Mona Lisa såg ut. Så du kan måla lätt. Bara så här. Det fixar väl jag en tavla? Det var det vi ville ha här. Det var hud i bild, det minns jag bestämt. Ja. Fy fan, nej, men kommer du om den här ringsignalen som är så saknad på internet? Är det för att du vill ha en ringsignal eller en väckningssignal? Precis, han har ringen. Ja, men då ska vi spela in en sån, ja. Ja, men jag tror det vettigaste du kan göra, Kjell, just nu, det är att du går ut på internet, på olika fora, och ställer den här frågan, alltså skapa grupp. Börja rykte, sprida, liksom. Nätverka. Få igång. Nätverka och näthata jag. Trolla. Kombinera de två tricksen du har. Up your sleeve, jag ser det på dig. Du har lite... Oh, jag läste i Illustrerad vetenskap idag om Putins trollfabrik. Ja. Kanske kan, du kanske kan... Byta ut ditt intresse. Kanske kan mejla dem. Hans trollsoldater som han odlar fram i något labb. Ja, det är sant. De gör troll alltså. Nej, men alltså för att sitta på internet och trolla folk. Ja, ja. Mm. Så skriver typ så här till Mona Sahlin. Helvete vad dålig politiker du är. Usch, vilken på ryska. Frisyr. Ja. Helt värdlöst. Den där uppklippningen gör inte om, va? Nej. Tror att han gillar Ponyplay, Putin? Det tror jag. Kryper runt som en liten lätthanterlig Shetlands. Ja, det tror jag. Jag tror det faktiskt. Jag tror han vill ha mycket kontroll runt omkring sig. Alltså. Inte bara på säkerhet och så, utan... Bra fråga faktiskt. Nu kommer det fler om ringsignaler. Ja, Gustav från the Facebook group that never sleeps. Ja, ja. Ja, men han frågade. Hen har faktiskt hållit sig borta. Ja. Hen har hållit sig borta. Det är lugnt på henfronten. Just så det. Du kan sova lugnt. Mina föräldrar har ingen aning om vad vi pratar om. Refererar till ett jättegammalt avsnitt då ordet hen plötsligt fick andra innebörder än vad det har liksom normalt i. Jag får ingen kontakt med det där. Populär, det var känsligt ämne, Gustav. Vi hade nog mer fråga också. Vi bara glider förbi, vi tar det i små grupper sen. Vad var det? Hej! Hej! Ja. Det är såsmästaren. Ja, det var Rasmus Hammarlund som ställer frågan. Såsmannen.
Det är en mycket, mycket bra fråga, för jag har lämnat dem. Ja, vi kan säga det. Marsvinen undrar Rasmus om. Nej, ett av marsvinen bara. Ett av dem. Det vill säga så här, de hette Fanny och Fifi. Vi vill bara veta om Fifi. Ja, men vänta, vänta. Men låt dem ta ställning till vilket nu. Så berättade barnen att de hette Fanny och Fifi. Och så den här, hon bara, haha, vad roligt. Ja. Nej, men det betyder ju på engelska. Jo, tack. Det har inte jag tänkt på när vi döpte dem. Vad fan betyder på engelska? Ursäkta, en dum jävla idiot. Jag fattar fisken. Fanny fisken. Det betyder fisk. Okay. Gös. Ja, annars betyder väl fiffi något på svenska också? Eller? Just det, det var ena på engelska. Det var andra på svenska, det sa jag menar. Vilken av dem vill du veta om? Kolla Jörgen! Kolla kugghjulen! Ja. Ja, men jag hoppas att de mår bra. Det sista jag gjorde var att gav dem mat. Så att vi hoppas att de kanske levde. Du slängde foder mot buren. Det rasslade till. Det kan ha varit fodret som studsade. Jag höll för ögonen och skrek ett primalskrik. Ja, starka såsen. Ja. Den har jag faktiskt tagit över, Rasmus. Ja. Och använda dagligt bruk. Alltså, inte bara invertes. Kan nej. En duff kräm. Ja, men douchebag har fått en helt innebörd. Det smörjer ju upp lådor, ja. Och sånt där med den där starka såsen. Capsaicin är ett potent ämne. Du, fan, på tal om stark... Alltså, varför har man inte granat? Förlåt att jag bröt det. Men varför har man inte granater med... Förlåt att jag bryter nu då. Med chili. Varsågod, det är lugnt. Jo, häromdagen. Alltså, du vet... Är det verkligheten som kommer? Nej, men... Nu är det verkligheten. Nu får du prata väldigt snabbt. Ja, jättesnabbt. Ni vet det här spökprogrammet på TV4 med Birkan Tore, eller TV7 eller vad det är. Max von Sydow. När det jagar spöken. Skitsamma. Sypsov. Jag var hemsökt av något starkt häromdagen. Alltså i en vecka när jag tog på mig själv på olika ställen, så var det så här, helvete vad jag har gjort för någonting. Och jag hade kroppens liksom inte... överraskningar. Nej, men att det pirra och klia vad jag än gjorde. Alltså överallt alltså. Helt sjukt. Ja, helt sjukt. Ja, men typ som att jag hade haft en habanero som hemsökte mig någonstans. Det här kommer vi prata mer om. Vi är tyvärr tvungna att avrunda. Det kan ha varit Rasmus. Men... Det är nog Rasmus fel. Det kan det vara faktiskt, ja. Hörrni, stort tack för att ni kom idag. Ja, vad gulligt. Ge er själva en applåd för det. Ja, jättestor applåd. Ni får en av oss också. Vi har varit Vela Skaris. Tack för att ni kom. We'll be right back.